Han skulle vara 4 år i romhjul och kände inte som var nästan 5. Och bägge skulle klädd sig ut med masker och komma julbok till ett bestmors hem. Klockan skulle vara mitt på dagen och vägen skulle vara lätt att gå och alla bischer skulle vara inne och alla bilar skulle bära stå. Skulle bestmor svara så kom det jul.